I det här avsnittet så kommer jag att intervjua en fotbollsspelare som har erfarenhet av allsvensk fotboll. Idag tillhör han Djurgården men har även spelat för Helsingborg, Varbergs och IK Sirius. Vi är tillbaka med ett nytt avsnitt av Fotbollär. Vi har Elias Andersson här med oss. Välkommen. Tack så mycket. Tack för att du kunde ställa upp. Såklart. Är det bra? Känns bra. Känns bra. Det är bra också. Hur är det med dig? Jo, jag tycker det är fint. Härligt, härligt. Det är fint väder ute. Härligt. Jag tänkte, vi börjar med lite uppvärmningsfrågor. Ja. Hur gammal är du? 25. 25. Bor? Stockholm, Östermalm. Fina områden. Fina områden. Familj? Singel, men har en mamma, pappa och en syster. Favoritserie? Entourage. Entourage. Och film då? Bra fråga. En oväntad vänskap. Grym film faktiskt. Ja, klass. Vad är för favoriträtt? Sushi. Sushi. Okej. Det är inte min grej, men inte. Nej. För bra ju. Musiksmak, vad lyssnar du helst på? Oj, jag lyssnar på allt alltså. Det gör det. Ja. Var det någon specifik? Alltså innan match och sånt så brukar det bli mycket house. Det är det. Mm. Okej. Okay. Favoritglass? Ben & Jerry. Ben & Jerry. Mm. Okej, favoritgodis då? Choklad. Choklad? Vad för choklad? Allt. Allt? Allt som har med choklad att göra är gott alltså. Okej. Vad ville du bli som liten? Fotbollsspelare. Fotbollsspelare. Det var drömmen? Mm. Och är det något lag du inte skulle vilja möta igen? Och vilket lag skulle det vara i så fall? Som inte skulle vilja möta igen. Nigeria då. Landslag. Landslag. U17. Ja, U17. Okej. Vad var det med dem då? De var överallt alltså. Vad var det? De sprang och de var ju stora som hus allihop liksom. Så det var tufft. Okay. Tufft motståndare. Ja. Är du född i Hässleholm? För du är ju från Hässleholm va? Mm. Är du född i Skåne då? Född i Skåne, Hässleholm, en ganska liten stad. En bra uppväxt med som sagt mamma, pappa, syster. Som väldigt involverade i mitt liv och min skola och min fotboll liksom. Så en väldigt bra uppväxt. Hur var du som liten när du växte upp? Var du busig kille? Nej, jag vet inte. Jag tror jag var ganska lugn, men alltså jag var ganska rastlös. Skulle alltid göra grejer. Lite ADHD. Mm. Men väldigt mycket bollsporter. Mm. Sport över lag. Var ute hela tiden. När började du med fotbollen? Hur gammal var du? 4 år tror jag. 4 år? Ja. I Hässleholm? Hässleholm, ja. Okej. Men var det någon annan sport du var intresserad eller körde vi sidan om? Nej, men jag körde lite andra sporter vid sidan om. Så både innebandy, testa handboll, basket, badminton, lite tennis också. Så lite allt möjligt. Vad fastnade du mest för? Alltså i den perioden då? Nej, men såklart fotboll. Och sen så var jag ganska bra på badminton också. Du var det? Så det var fotboll och badminton faktiskt. Och du valde fotbollen? Ja. Okej. Men du, jag tänkte så här. Du gick ju sen i fotbollsgymnasium också va? Ja. Hur var det att gå i fotbollsgymnasium? Nej, men det var kul för vi i Helsingborg när jag flyttade dit så hela den skolan var bara massa sportelever. Så det var i min klass så var det liksom volleybollspelare, simmare, fotbollsspelare liksom och som hade flyttat till Helsingborg från hela landet så det var väldigt roligt. Mm. Så alla hade ju det gemensamt att man ville lyckas med sin sport. Så väldigt kul. Var det någon som pushade dig till att fortsätta spela fotboll eller om det var alltså
Hade du någon vid sidan så liksom farsan, morsan som gillade? Nej, men såklart, alltså både min mamma och min pappa och min syster har ju alltid stöttat mig inom min fotboll, och när det väl kanske gått lite tuffare så har de alltid funnits där vid min sida. Och samtidigt så har jag haft bra tränare som alltid har pushat mig framåt, och även kompisar liksom. Men familjen bodde kvar i Hässleholm för när du drog till Helsingborg? Hur var du flyttade dit då? Jag flyttade hemifrån när jag var 16. Jävlar. Så ganska tidigt. Och nej, såklart, det var tufft första månaden, men sen så kom man in i det ganska bra. Och jag hade ju bra vänner redan i Helsingborg som jag har umgåtts väldigt mycket med innan. Men du trivdes i Helsingborg då? Ja, nej, men jättebra stad. Sen så klubben Helsingborg då, det är inte så att de bara sätter mig i en lägenhet och så får jag klara mig själv. De ringde ju mig och kollade hur jag mådde, om jag behövde någonting. De fanns där hela tiden? Ja, de fanns där hela tiden. Det är skönt ändå. Så det är så det ska fungera liksom. Men du tillhörde juniorerna då? Då var jag ju 16 och då tillhörde jag U17. Sen efter ett tag så blev jag uppflyttad till U19. Och sen så när jag var... Vad var jag? När jag precis fyllt 17 så skrev jag mitt första A-lagskontrakt med HIF. Jo, det känns hur bra som helst. Det var ju det man hade strävat efter en längre tid. Och var ganska ung när jag väl skrev på kontraktet. Och, hade du någon agent då? Ja, det hade jag. Hur gammal var du när du hade din agent? Alltså när du fick kontakt med någon agent? Kanske 15-16, så det var ganska tidigt där vi, när man börjar med stadslag och skånelag och den grejen. Så det var väl då allt det började. Om man säger. Var du med i Bosan också? Ja. Hur var det där? Nej, men det var kul. Det är ju första landslagslägret. Så det var ju väldigt spännande. Man träffar spelare från hela Sverige som man inte har träffat innan och spelat mot och spelat med. Och så nya tränare och lite nytt upplägg. Så det var spännande verkligen. Men hur gammal var du när du gjorde debut för A-laget? För det var ju 2013 där någon gång, va? Då var jag... Ja, då var jag 17 ju. Du var 17? Ja. Och hur var känslan? Nej, men det är ju som sagt, det är ju att man fick ett A-lagskontrakt och sen att man får göra allsvensk debut när man är 17. Det är liksom det är det man strävar efter. Att för allsvenskan är ändå liksom det högsta vi har i Sverige. Och göra det som 17-åring så var ju väldigt, väldigt kul. Du drar ju på lån sen till. Nej, jag drog på lån till Varberg. Som var det låg det först? Ja, låg i Superettan. Och sen var det där i någon säsong, va? Ja, precis. Precis, var där i två år. Vad var det som gjorde att det blev så liksom? Var det att de ville att du skulle få speltid eller hur såg läget ut? Nej, men vi bytte ju tränare där. Och han ville, han sa klart och tydligt att jag liksom inte, jag kommer få det, ja, men jag kommer få det tufft att spela. Och det uppskattade jag väldigt mycket. Och då tog jag ett snack med min agent om han kunde hitta ett annat lag, en annan miljö som jag får liksom den speltiden jag behöver. Och då fanns Varberg där, och Jörgen som var coach för Varberg la upp en väldigt bra plan för mig och min utveckling i Varberg. Du skriver på sen för dem. Hur kändes det? Nej, men, var det ett rätt beslut? Ja, men, verkligen. Jag känner att jag lärde mig hur mycket som helst i Varberg under den tiden. Jag har mycket mycket att tacka Varberg för den tiden. De lärde mig väldigt mycket. Vart ligger Varberg? Det är i Halland, va? Ja, det ligger 40-45 minuter söder om Göteborg. Och du var fortfarande 17-18 där? Ja, 17... Nej, vad var det? 18-19 typ. 18-19. Okay. Och sen så drar du till Sirius 2017. Hur kändes det? Nej, men då var man tillbaks i Allsvenskan. Och då... Nej, men då ringde ju min agent och sa liksom att ja, men Sirius är intresserade och det De är väldigt intresserade och känner liksom att ja, men de vill verkligen ha dig. Och det kändes väldigt bra. Fick ett väldigt bra första intryck av klubb, tränare, allt runt omkring. Så jag var väldigt nöjd.
Och då hade du Mirza och Henrik Rydström som tränare då? Nej, inte första säsongen. Nej, då hade jag ju Kim och Tolle, de som jag har i Djurgården idag. Mm. Okay. Det var de som värvade mig från Varberg till Sirius. Så, hur länge var de där? De var till 2018? Ja, exakt. Och liksom, är det stor skillnad mellan liksom Henrik och Rydström och Kim och... Om det är stor skillnad på dem? Ja, alltså i själva spelsättet och idéer och... Ja, alltså det är ju ganska stor, i alla fall i deras ledarskap skulle jag väl säga att det är ganska stor skillnad. Men, ja. Var det nice att komma dit till Uppsala? Ja, verkligen. Uppsala är en fin stad. Och de var ju topplag på den tiden också liksom. Mm. Så det kändes väldigt bra att komma till Sirius. Och du fick dominera lite? Var det där det började allt igen? Och dominera? Ja. Ja, jag vet inte riktigt om jag dominerar, men... jag fick ju spela ganska mycket där i 2017 liksom, när jag kom, och det kändes väldigt bra. Sen gick kanske inte laget jättebra under den perioden, men och sen så 2018 blev jag skadad ju. Mm. Korsbandsskada. Och ja, och det var ju en jävligt tuff period. Men som sagt, alltså det... Alltså att lyckas som fotbollsspelare och lyckas och komma upp till den nivån som jag spelar idag, det gäller att ha pannben och det gäller liksom att vara psykiskt stark liksom. Mm. Och med det psyket jag har, det hjälpte mig väldigt mycket när jag var korsbandsskadad. Mm. Men när du kom till Sirius, kände du att det var någon spelare som var riktigt wow liksom? Nej, faktiskt inte. Det var ingen som var grym alltså. Jo, alltså det är många, men det var ingen så som stack ut så, om jag skulle säga. Alltså, skulle jag inte säga så. Men sen så, förra säsongen, då var det ju bara en tränare, Henrik Rydström. Ja. Var det stor skillnad på året innan och det året? Vad kände du liksom? Vad var det som gjorde att det gick så bra? Nej, men jag tror, i och med att, jag tror Henrik är en tränare som... Ja, men han vill köra sitt race liksom. Mm. Och året innan så var Mirza också där, jätteduktig tränare. Men det blev liksom att jag tror de krockade lite. Att de tänkte samma grejer, men sen så var det något litet som de kanske inte tyckte samma. Mm. Och då blir det svårt att man ska leda ett lag om man inte tycker exakt samma sak. Så när Henrik blev... huvudtränare själv då förra året, så tror jag han fick sätta sin prägel på laget och men, jag tror han gillar det. Men ni fick in några spelare som Hjalmar Ekdal och Igor Bonicke och det fyllde ut truppen. Mm. Och sen såg det ut som att ni var riktigt starka det året i början och så bara fortsatte det. Mm. Eller ni började ganska svagt i Svenska Cupen om jag minns rätt. Mm. Ja, men precis. Och sen vände det sig. Ja, nej, men försäsongen var ju kanske ingen höjdare. Många sämre prestationer och... Men sen så tyckte jag att det var ju en jävligt lång försäsong också i och med corona. Mm. Så vi hade ju... Men sen så där, precis innan premiären, så kändes det... Alltså jag var jävligt orolig. Du var det? Alltså på försäsongen. Det är så. Att jag bara... Ja, detta ser inte bra ut. Men sen så någon vecka där innan premiären så kändes det... Fan, nu har vi ändå fått koll på grejerna. Och sen så mot Djurgården i premiären så... Jag, ja. Alltså vi dominerar den matchen. Mm. Men tyvärr så förlorar vi. Men, nej, men så där kände jag mig liksom... Men detta känns jävligt bra. Men nötade ni in ganska länge på spelet? Nötade ni in mycket alltså, ja, på spelet? Ja, absolut. För man märkte att ni hade boll mer på offensiv planhalva. Det var liksom från backarna det ska skickas upp fort. Och då var det alltid du eller någon annan som droppade ner och hämtade boll. Började styra. Nej, men lite så att vi... Det var ju en röd linje i vårt spel. Och alla visste precis vad de skulle göra. Och det var jävligt tydligt. Så jag gjorde en riktigt bra säsong också. Du gjorde 6 mål tror jag det var. Och hur många assist det blev det? 6 mål och 3 assist. Det var grymt alltså. Och sen 2 i kuppen. 2 mål i kuppen och någon assist där också. Så nej, men poängmässigt var det ju absolut min bästa säsong. Hittills. Så ja, men det är ju fan roligt att göra mål. Mm. Men jag tänkte, nu är du klar för Djurgården. Varför blev det just Djurgården?
Var det fler klubbar som hörde av sig? Alltså det var ju, det var ganska mycket intresse från olika klubbar. Men intresse kommer och går. Ena laget var jätteintresserad och två dagar efter så hör man inte ifrån dem liksom. Så det, medans Djurgården var intresserade, de la fram papper på bordet ganska tidigt. Och i och med att jag haft Kim och Tolle som tränare innan, så det gjorde väldigt mycket. Hur känns det att vara tillbaka med de två? Nej, men det känns bra. Jag vet hur de coachar sitt lag och de känner mig utan och innan till. De vet precis vad jag går för och det känns jättebra. Jag tänkte sen, hur var det här samtalet med Bosse? Kändes det bra? Nej, men det är klart. När var första gången ni träffades? Har ni träffats innan, liksom, innan du blev klar eller... Han och jag, vi snackade mycket telefon och han la upp hur Djurgården fungerar som klubb och la fram hur han vill ha mig i laget och tränaren vill ha mig i laget. Och hela den bilden tyckte jag lät väldigt bra, så det är också en stor del för att jag skrev på. Okej. Vad tror du för säsongen då? Det kommer bli en intressant säsong. Vi har många nya spelare. Så det kan... Man vet ju inte, i och med att man har så mycket nya spelare, så kan det bli väldigt bra snabbt. Och sen kan det kanske ta lite längre tid, det vet man inte. Men nu på försäsongen och på träningarna så ser det väldigt, väldigt bra ut. Så jag är inte jätteorolig för att det ska bli någon mellansäsong, om man säger så. Du gjorde ju din första tävlingsmatch för några dagar sedan. Hur kändes det? Du har ju varit skadad, va? Ja, precis. Jag har varit skadad en månad nu, stukat foten. Så har man precis kommit tillbaka, så fick nästan en halvtimme nu mot Umeå i kuppen. Så det känns bra att man är tillbaka från skada, men man är inte i sin toppform. Så. Mycket kvar med allt möjligt, med både touch och flås, och men det kommer. Men hur ser det ut för en fotbollsspelare när han är skadad? Vad gör man? Man tränar nästan hårdare när man är skadad än när man är frisk. Men det är inte så att man sitter och lallar liksom. Nej, verkligen inte. Spela FIFA idag. Ja, men precis. Nej, men då är det ju mycket rehab. Det är det. Mycket rehab. Hur ofta kör man då? Alltså, det beror på hur det känns också, va? Ja, alltså man tränar ju alltid när sina medspelare tränar. Mm. När de tränar fotboll så rehabar man. Och i och med att jag hade en fotskada så kan ju jag inte löpa. Så då blir det mycket att man sitter på cykel, man kör fotrörlighet för att alltså få bort svullnad och sådana grejer, och sen blir stabil i foten igen. Men jag tänkte, nu du har ju skrivit på fram till 2023, va? Mm. Vad är tanken? Vill du utomlands eller vill du vara kvar i Allsvenskan efter det? Nej, men det är klart. Men alltså, jag har alltid drömt att spela utomlands. Du har det? Ja, det har väl drömlag. Alla. Vad har du för drömlag? Alltså, mitt favoritlag är Real Madrid, men det känns ju ganska långt borta. Men om man får drömma så. Okej. Okay. Jag har en fråga. Om du fick välja tre spelare du skulle vilja ta med dig från Sirius till Djurgården, vilka hade du valt? Från förra säsongen? Ja. Sugita, Vecchia och ja du, fan kan det tredje vara? Adam Hellborg, säger jag då. Adam Hellborg. Det var han som kom från Kalmar, va? Vad skulle du tipsa dagens ungdomar om att uppnå sina drömmar, att bli fotbollsspelare? Vad skulle du ge för tips? När jag var liten så stod jag och kickade, jag stod och sköt, jag stod och... Alltså jag stod med bollen hela tiden. Och när man gör det så blir man bättre såklart på de grejerna. Samtidigt så man behöver liksom inte ha värsta talangen när man är ung, när man är liten, för att lyckas. Det är jättemånga fotbollsspelare som jag vet hade noll talang när de var yngre,
men att de har tränat sig till den fotbollsspelaren som, som de är idag liksom. Och så jag tror man ska inte tänka så mycket om man har talang när man är för liten. Det är liksom bara att man står och tränar, man nöter grejer, och sen att man liksom har skallen med sig, att man man tänker rätt, man vet liksom när man är 14-15 vad som börjar hända i sitt liv liksom. Man börjar snacka med brudar, man det blir kanske lite fester och sånt, men att man har koll på vad man ska lägga fokuset på. Du var ju med i U17, Sveriges landslag, och tog VM-brons. Mm. Berätta om den tiden. Nej men jag var ju med jag var med i landslaget från jag var 15 till jag var 20. Nästan varje samling, så det var ju en stor ära att ta på sig den tröjan. Och, men om jag bara får fråga, scoutar de er innan ni hamnade där, eller hur ser det ut? Alltså? Vilka är det de tar kontakt med? Man har ju stadslag, Skånelag, och sen så plockar man ut de bästa i sitt distrikt, om man säger så. Och då så samlar man ihop det, så det blir typ en turnering. Så man kan möta Jämtland, man kan möta Göteborg, man kan möta Värmland liksom. Så man möter olika, och så är liksom landslagsledningen och kollar på den här turneringen. Och det är så de tar ut sina spelare. Okay. Men hur var det att ta VM-brons? Jo, det var såklart, alltså det var ju det största jag har gjort hittills i min karriär liksom. Så, och vara där nere med det gänget och de tränarna, det var en upplevelse, absolut. Mm. Vilka var det ni vann sista matchen? Var Argentina, va? Argentina 4-1. Var det då när Berisha gjorde hattrick? Exakt. Hur kändes det under hela turneringen liksom? Nej, men vi visste ju hela tiden att vi som lag är jävligt bra. Att vi, alltså det ska vara svårt att möta Sverige. Och jag tror alla lag som mötte oss hade den känslan också, att det var tufft att möta oss. Sen att Sverige, som är så litet land, så få människor, om man jämför med övriga länder vi mötte, att vi kom trea, det är stort. Vem hade ni som tränare då? Roland Larsson heter han. Okej. Men de flesta spelarna, de spelar ju allsvenskan nu. Men jag tänkte, blev du erbjuden något kontrakt från något annat lag? Nej, alltså. Eller någon provträning eller något sådär? Jag har ju, när jag var yngre så har jag provtränat med 4 utländska klubbar. Vilka var det? Det var Aston Villa, Fulham i England och Feyenoord och Twente i Holland. Vad kände du då? Nej men alltså det var helt olika vilken klubb av de 4, men Aston Villa var ju, de erbjöd mig ett proffskontrakt. Eller ett ungdomskontrakt. Men då kände jag liksom, när jag var 16 år, att jag hade precis flyttat till Helsingborg. Jag hade fått en väldigt bra feeling för hela den klubben och hur de skulle lägga upp utvecklingen och allt sånt där för mig. Och jag hade fått en väldigt bra bild av A-tränarna. Som hade snackat också med mig när jag var 16 år. Så jag bestämde mig för att stanna i Helsingborg och ta de stegen där istället. Men Fulham, vad var det som hände där? Det blev inte av någonting sen. Och hur såg det ut? Hur länge var du där i England och provtränade? Jag var i Aston Villa två veckor. Och sen så i Fulham var jag en vecka. Och Fulham ville få över mig en eller två gånger till på provträning. Men då kände jag också att om jag liksom ska ge förtroende till Helsingborg, då måste jag vara i Helsingborg och träna och spela. För annars tror de kanske att, ja, varför ska vi spela med honom om han inte vill vara här? Men Feyenoord, du var ju där också. Hur var det då? De hade ju ett bra lag då, den tiden, va? Det här måste ha varit runt 2013-14 då.
Ja, ja, 14 tror jag. 14? Ja. Nej, men det var... Helsingborg hade ju samarbete med Feyenoord. Mm. Så vi hade... Samtidigt som jag var där var det två andra spelare som också provtränade. Från Helsingborg då? Från Helsingborg. Så det var jävligt kul. Och, så vi har alltid haft den dialogen med Feyenoord eller Helsingborg då. Hur långt har de kommit nu? De spelar, vet du det? Den ena har lagt av faktiskt. Hello. Och den andra spelar i Superettan tror jag. Okay. Men hur var det att komma dit? Nej, men det var kul såklart. Det är lite annat... tänken i Sverige. Mm. Alltså, det var många stora spelare som var tränare och så det, nej, det var en speciell miljö, absolut. Skulle du tacka ja idag om du fick erbjudandet igen? Ja, alltså hade de velat ha mig så absolut. Men om vi går tillbaka till U17. Hur många mål gjorde du? Blev det något mål? Ingen. Assister? Ja, det var jag, 5 assister. Men hur många svenskar var i läktaren då? Var det ganska många? Alltså det var inte så många. Det var mest släkt och vänner liksom från oss spelare och tränarna liksom. Var det någon spelare du kände liksom var wow den tiden? I den turneringen? Ja. Jag mötte ju Iheanacho, han som spelar i Leicester. Ja. Han var ju med i Nigeria där. Och okay. Jag tror han vann till han var som i bästa City också, va? Ja, jag tror han var bästa, han blev bästa spelare i turneringen liksom. Han blev det. Mm. Elias, vi kommer att avsluta med frågesport. Yes. Det kommer att vara 5 frågor. Har du alla rätt så kommer det bli bonusfråga. Det kommer att vara 3 alternativ efter varje fråga. Okay. Är du redo? Fan, jag är nervös nu alltså. Första frågan. Vilket år delades den första SM-guldet i Damallsvenskan? 1. 1975. Kryss. 1979. 2. 1973. Vad var det, 79? Första var 1975. 75, 79, 73. Ja. Yeah. Då säger en etta då. En etta? Mm. Det var fel. Den delades ut 1973. 73, okej. Okay. Men det var nära. Andra frågan. Vilket landslag slog ut Sverige i EM 2004? 1. Var det Grekland? Kryss. Holland. 2. Danmark. Ja, men det är Holland. Det är Holland. Du kommer ihåg den matchen? Yeah. Straffarna. Ja. Yeah. Det var rätt. Holland var rätt. Tredje frågan. Vem har gjort flest VM-mål? 1. Miroslav Klose. Kryss. Pelé. Eller 2. Ronaldo från Brasilien. Klose. Vet du hur många mål han har gjort? Nej. Det är rätt svar förresten. Han har gjort 16 tror jag och Ronaldo hade gjort 15. Och Pelé då? Pelé, jag tror han hade gjort 12 någonting där. Okej, men det var rätt svar. Ja. Fjärde frågan. I vilket land spelade CL-finalen mellan PSG och Bayern München 2020? 1. Var det Turkiet? Kryss, Portugal, 2, Spanien. Är det inte Spanien? Turkiet eller Portugal? Alltså jag vet ju att semifinalen tror jag spelas i Portugal. Men det är fan finalen. Jag kör Portugal. Det är rätt svar. Boom! Tanken var ju att det skulle vara i Turkiet. Först. Ja, det var det, va? Ja, sen blev det Portugal. Jag kommer inte ihåg varför, men jag antar att det var på grund av corona och så. Men det var rätt svar. Vad har du nu? Du har 3 av 4, va? Ja. Okej. Okay. Femte frågan. Hur många allsvenska matcher gjorde du för IK Sirius 2017? 1. Var det 15 matcher? Kryss. 14. Eller 2. 16 matcher. Alltså jag har ingen aning. Oh, fan. Kör 15 då. Det var 16 matcher du gjorde. Ja, men det var bra frågor i alla fall. Det var det. Men inte så bra svar. Fan alltså. Elias, tack för att du kunde ställa upp. Tack själv. Jag önskar dig all lycka
och hoppas det går bra i Djurgården. Ja, tack så mycket. Kul att jag fick komma. Hej, mitt namn är Faris och det är jag som driver Fotbollär. I den här kanalen så kommer jag att intervjua olika fotbollsspelare från olika klubblag. Om ni gillar det jag gör så vill jag att ni likar, ni subscribar och följer mig även på Instagram som kommer där nere. Tack för att ni kollar.